Hejsan! Nu ska vi ta och prata om två lite skilda saker. Vi ska börja med att prata om procentenheter och hur vi tänker och räknar där. Och sen ska vi gå över till att prata om något som kallas för index och om ett särskilt index som heter KPI. Men först ut procentenheter. Och det är skillnad mellan procentenheter och procent. Och I media så kan man ibland blanda ihop de här två och det är ju lite skämmigt. Så att när ni jobbar som reporter på SVT så hoppas jag att ni kommer ihåg vad ni lär er nu. Om vi säger att någonting minskar från 38 till 30 så kan vi antingen ha en minskning i procentenheter, och procentenheter är egentligen bara att vi tänker oss differensen mellan två tal i procent, så att i vårt fall här så skulle vi kunna ta 38 minus 30 och få fram då att det är 8 procentenheter som är skillnaden mellan de här två. Men jag kan ju också ha en minskning i procent. Och Då får jag göra som jag gjort innan. Det vill säga Jag tar och tittar på vad är 30 genom 38? Och kommer fram till att det här är då ungefär kan vi väl säga 0,79. Men det var inte det som var frågan. Jag vill ju ha minskning i procent. Det här är ju bara mycket 30 genom 38. Så då får vi göra som vanligt med vår lilla variant här då. 1 minus 0,79. Och får fram att det är då 0 21. Eller... Men jag ska ju svara i procent, så att 21%. Notera att jag skriver procentenheter. Slarvigt, men jag skriver det. Och jag skriver ut procent med procenttecken. Vi kör ett till exempel. Mm, varför inte? Nu är det så att vi har ett konto och räntan höjs från 2,5 till 4%. Och då måste vi ta reda på, hur stor det i höjningen i procentenheter? På samma sätt som tidigare, höjning i procentenheter är ju bara skillnaden mellan de här två. Så vi tar alltså 4 minus 2,5 och får fram då att det är 1,5 procentenheter. Men naturligtvis då, hur stor är höjningen i procent? Det är också intressant att veta. Så vi tänker oss på samma sätt då. Vårt nya värde genom vårt gamla värde och får fram då att det här är samma sak som 1,6. Och vill jag göra den här så kan jag ju ta 1,6 minus 1 för att få min höjning på 0,6. Eller jag kan bara titta på den och se att förändringsfaktor större än 1, ja, det är inte så svårt att komma på den. Så i vårt fall här då så har vi alltså en höjning med 60%. Och det här är varför det är jätteviktigt att skilja på de här två. Det, visst, höjning i procentenheter var 1,5. Det låter inte så jättemycket. Men det betyder att det var en höjning med 60%. Vi tar och lämnar procentenheter och hoppar över till index som är en annan sån här sak som dyker upp i media väldigt ofta. Och det har att göra med att index är bra på att visa till exempel på hur varas pris har ökat eller minskat över tid eller hur löneökningar kanske har skett. Man kan även använda det för att jämföra mellan två olika personers löneökningar och liknande. Och Då får vi kanske, vi kan köra ett exempel och se vad som händer. Vi ska titta på den procentuella förändringen för de här, för det är det vad index är egentligen. Och det är oftast mer intressant att jämföra hur har procenten ökat eller minskat från år till år här, än faktiskt hur det har varit i kronor. Och gör jag index här, en indextabell kan vi kalla det, då måste jag ha ett basår och i det här fallet så kan jag använda 1990 som mitt basår. Det betyder att det här har index 100. Och man får fram man har liksom, med ett kommer alltid att ha 100 som index. Men hur får jag reda på index för den här då? Ja, index är egentligen bara förändringsfaktorn omskriven till procent men utan procenttecken. Så det här är då 100%. Vill jag veta hur stor vad index är för den här, då får jag ta 65. Delat på 55. Och få fram då att det här är 1,1818 och så vidare. Och så avrundar vi det här till, så vi får tre siffror, så får vi 118. Ni ser, omskrivet till procent och sen tar vi bort procenttecknet. Ni får se senare varför det är väldigt användbart att skippa just procenttecknet. Men 73 då, på samma sätt då, kommer vi 132 eller ja, avrundat 133. 78, 142 och 94, 171. Och det här är alltså, hur de skiljer sig från mitt basår 1990. Det kan man titta på här till exempel, att från 1990 till 1995 så ökar det med 18 procent. Från 1990 till 2010 så ökar det med 71 procent och så vidare. Det finns en massa saker vi kan räkna i det här som är väldigt användbart och vi ser den här procentuella ökningen över tid. Om, in, om, det, om det är 100 som basår här, vilket det är, och vi har en ökning så att det blir mer än 100, då har vi alltså en ökning i priset eller kostnaden för varan. Hade det gått neråt, hade vi kanske fått 90 här eller någonting, då hade vi haft en minskning. Så man ser trenden ganska tydligt. Det vanligaste sättet som index dyker upp i media, det är det här konsumentprisindex, eller KPI kort. Det har att göra med till exempel inflation och då behöver man mäta vad är, hur har kostnadsutvecklingen varit för varor och tjänster. Så vi har samlat en mängd av de här och sagt att de här ska vi, precis de här ska vi ta och mäta över åren då för att kunna se hur utvecklingen har varit. Och den här kommer ju från Statistiska centralbyrån, de har ju till uppgift att samla in de här värdena. Och Nu ska vi titta på varför det är så praktiskt att vi skippar det här procenttecknet på dem, trots att det är procent vi tittar på. Ni ser att det är ganska tajt redan här, skulle vi ha procenttecken på allting så skulle det bli ännu värre. Men 1980 här, då ser vi att alla de här är 100, och Det har att göra med att 1980 är vårt basår. Vi utgår från 1980 som vårt, så att säga, vår standard som vi tittar på. Hur har utvecklingen varit sedan dess? Och Här har vi de olika delarna som ingår. Livsmedel, alkoholfria drycker, alkoholhaltiga drycker, kläder och skor, boende, inventarier, och hushållsvaror, hälso och sjukvård, transport, post och tele, rekreation och kultur, restaurang, restaurang och logi och så lite diverse varor och tjänster. Och så har vi totalt då hur utvecklingen har sett ut. Så det är av de här som vi tittar. Och de kanske skiljer sig från varandra. Det är ingenting som säger att kläder och skor måste ha samma utveckling som till exempel transport. Och Det är därför jag har valt de här stora huvudgrupperna så att säga. Med lite årsmedelvärden och liknande. Här så har jag snott en del av KPI-tabellen. Det vill säga den som, jag har snott en del som är längst till höger. Den här generella som inte är bunden till en specifik vara eller liknande. Och nu ska vi titta på med hur många procent det här ökade. Och vi börjar med från 1980 till 85. Och vi ser ju här att 1980, det är vårt basår, den är 100. Och 1985 här, är 154. Så egentligen så behöver vi bara ta 154 minus 100 för att få ökningen i procent. Då. Så det är 54 procent. Smidigt, eller hur? Om jag gör på liknande sätt då, från 1980 till 2005. 100 från början här, upp till 280. Så att här är det enda man måste tänka på nu att vi måste ta bort de här 100 vi har från början. Så att ökningen kommer bli 180 procent. Vi har alltså mer än dubblerat konsumentprisindex under den här tiden. Men om det är från 1990 till 2000 då? Det då har ju funkat jättebra hittills med att vi har utgått från 1980 som var 100 så har vi bara kunna räkna med skillnaden, differensen mellan dem. Men det funkar inte längre om vi utgår från ett annat värde, för tittar vi på den här den här är 2008 och sen 261. Det är en skillnad på 53% eller något sånt där. Men det var inte riktigt så vi tänkte så här utan nu måste man faktiskt gå in om vi använder någonting annat än basåret och räknar med och gör helt enkelt det nya genom det gamla eller hur vi ser på det. Vi måste alltså beräkna procenten manuellt. Vi kan inte använda oss av själva indextabellen och bara läsa av den. Och det här kommer att bli ungefär då 1,25. Så att i vårt fall så kommer det alltså vara en 25-procentig ökning mellan 1990 och 2000. Och inte 53 som det såg ut om vi bara läste av tabellen. Och Vad det betyder det är ju egentligen att en vara eller en tjänst då, i det här fallet, eller generellt sett varor och tjänster, har blivit 25 dyrare. Sen om man vill vara intresserad av specifika varor, då måste man gå in i den större tabellen och kanske titta på hur ser branschens utveckling ut. Och är det ännu specifikare, att man måste ha en exakt en vara, då får man helt enkelt kolla på den varans utveckling. Det här handlar mycket om, i stora drag, vad är det som gäller för ekonomin. Och det är därför vi använder just för att titta på saker som inflation.